Hej kurskollegor och Jonas. Jag tänkte försöka mig på en annorlunda presentation då jag inte är helt frisk idag, vilket kanske hörs det för då. Helgens bravader i Dalarna. Inför den här uppgiften så försökte jag hitta något sätt att applicera inom universitets- och högskolevärlden där jag jobbar till vardags. Och för att göra det lite mer verkligt och lite mer utmanande så tittar jag på Democracy 3 och inte tog ett spel, ett fartygssimulator som jag kanske senare vill använda i sista uppgiften. Vi får se. Så att jag tänker nu att istället för att gå kursen spel i lärande miljöer så tänker jag in i att ni har påbörjat statsvetarprogrammet och läser första kursen där. Den är då flyttad från universitetet till Chalmers av någon anledning. Totalt en 15 poängs kurs och den har ett delmoment B som heter övning och det är där jag nu ska presentera introduktionen till studenterna. Så ni får introduktionen och då hoppas jag att samtidigt syftet med våran assignment går fram. Kursen heter SK1113, Institution och aktörer i demokratin. Den ges på statsvetarprogrammet. Syftet med delmoment B är att ge en inblick i olika aktörers påverkan i en demokrati. Spelet Democracy 3 kommer att användas för att visualisera och fungera som en form av simulering av det politiska spelet och olika gruppers särintressen. Målen av de stora kursmålen, vilka som är applicerbart på delmoment B. Det här har jag då kopierat och refererar då till den riktiga kursguiden för kursen som ges nu till våren på universitetet. Inom kunskap och förståelse ska studenten kunna beskriva centrala institutioner och aktörer i demokratin. Inom färdighet och förmåga diskutera skillnader i olika sätt att organisera offentlig politik, politiskt beslutsfattande och vilka konsekvenser det kan få för människors vardag. Det här, om jag hade varit kursledare så hade jag omformulerat det lärarmål lite mer för att passa in på demokrati, men det funkar ändå för den uppgiften tycker jag. Inom värderingsförmåga och förhållningssätt ska studenten aktivt och självständigt delta i diskussioner samt genomföra skriftliga och muntliga presentationer som riktar sig till olika grupper i samhället. Beskrivning av uppgiften. Democracy 3 ska användas för att studera hur demokratin och samhällssystemet är uppbyggt. Ni ska spela en omgång i tre olika länder, USA, Tyskland och Sverige, för att se skillnader och likheter. Under spelet förväntas ni notera och se sambanden mellan de olika intressegrupperna, vad som de ser som en positiv påverkan eller en negativ påverkan, utifrån hur den politiska ledningen ändrar samhällsfunktioner. Och utifrån väljargrupper, dess påverkan då, alltså de här tre leden och samspelet mellan dem. Som ett exempel på vad som efterfrågas är till exempel att gruppen patrioter kan då ses ha en positiv inställning, alltså för att tycka mer om den politiska makten om man ökar försvarsanslagen från politiskt håll. När kartläggningen och spelet är klart så ska den diskuteras med andra studenter på diskussionsforum och då kritiskt granskas, alltså spelets uppbyggnad, spelets inbyggda regler ska kritiskt granskas utifrån litteraturen och vad litteraturen i kursen säger om samspelet mellan de här tre aktörerna, intressegrupper, lobbyister, samhällsfunktionerna, alltså realpolitiken och vad väljargrupper sen tycker. Delmoment 3 är
Som sagt, det är tre högskolepoäng, vilket gör att jag förväntar mig av er att ni lägger ner cirka 80 timmars arbete på det här momentet. Jag ger nu den här introduktionen under läsvecka 2 kring spelet. Jag kommer senare visa spelet och en kort tutorial så att ni kommer igång med det där. Och andra halvan av den här 45 minuten så kommer vi gå igenom grundläggande spelregler för en demokrati. Under nästkommande 2 läsveckor, vilket totalt sett tar cirka 15 timmar, så förväntas ni spela 3 omgångar av Democracy 3. Under läsvecka 5-6 så ska ni se ändå utifrån de sambanden ni finner i den här simuleringen av en demokrati diskutera på kursplattformen i relation till vad som står i vår textlitteratur i kursen. Någonstans ungefär 30 timmar beräknar jag, så att ni får en uppfattning om omfånget på den uppgiften. I slutet av läsvecka 6 så har vi ytterligare en 45 minuters introduktionsföreläsning till skrivuppgiften och en 45 minuters föreläsning om grundläggande akademiskt skrivande. Och i slutet på läsvecka 8 så är det deadline för inlämning av en 4-sidig rapport på reflektion till lärandemålen, mer kommer under examination senare. Omfattning av rapporten cirka 25 timmars arbete. Democracy 3 kan ni ladda ner via campuslicens eller så kan ni spela det i Game Studio B324. Litteratur i kursen, ja, här har jag då bara kopierat in det som gäller i den riktiga kursen, SK1113. Examination i delmoment B. Examinationen består av den 4-sidiga rapporten där ni ska ta upp sambanden som finns i Democracy 3 mellan intressegrupper, samhällsfunktion och väljargrupper. Sambanden ska problematiseras utifrån litteraturen och ni ska visa på tydliga litteraturreferenser kring era påstående. De tre lärandemålen ska någonstans i rapporten behandlas. Och en annan del i examinationen är diskussionen på kursplattformen i projektgrupper där ni ska komma med inlägg och göra minst 6 inlägg och svara på en medstudents inlägg. Information kring att skriva akademiska texter. Det här har jag då också kopierat från kursguiden. Det är samma i princip ordagrant vad vi använder idag på Chalmers, men jag tänkte göra det lite mer verkligt och då kopiera det som gäller i den kursen när den börjar nu i verkligheten. Så det här är som information till studenterna som vi då ska gå igenom på den där andra föreläsningen i läsvecka 6. Vad tycker jag då om den här uppgiften och vad är mina problemställningar och frågeställningar? All feedback önskar jag. Jag förväntar mig nämligen att göra något liknande utifrån att använda en fartygssimulator, ett spel, för att mina studenter ska få grundläggande regelförståelse. Idag så använder vi avancerade fartygssimulatorer som är alldeles för dyra och de får alldeles för lite tid och alldeles för lite praktisk övning. Så min tanke är att applicera något liknande i framtiden. Jag ska vara ärlig och säga att jag har inte, och jag besitter inte kunskapen inom statsvetenskap. Jag har ju en politisk insikt och tycke, men det hör inte hemma här, kring om
sambanden i Democracy 3 är representativa med verkligheten och därför fungerar som en simulering eller ej. Jag förväntar mig då att om jag skulle ta det här projektet till kursansvariga för den här kursen SK113 på universitetet, så får de stå som garant för sambanden. Det finns också ganska enkel och modda Democracy 3, i princip Excel-ark, där du då kan skapa olika samband och deras påverkansgrad. Så att en statsvetare skulle enkelt kunna modda spelet för att passa in i sin kurs. Skriv gärna en kommentar på Facebook, Jonas, vi kan väl prata nästa gång om feedback, eller skriv en rad du också. Jag tycker det var en riktigt trevlig uppgift. Ni får ha en jättebra kväll, så ska jag ta en Alvedon och bädda ner mig i soffan igen. Ha det gott, hej!